Börsen vänder upp igen efter vändning sent i USA igår och idag bjuder vi även på börspsykologi och flödesspaningar. Varmt välkomna till dagens börsfrukost. Det är tisdag, det är den 2 juni. Börsen har vänt, eller ser ut att vända upp lite efter lite motigt igår på USA-börsen. Och vi ska prata om både flödesspaningar och börspsykologi tillsammans med Erik Hansén från Neuroquant. Välkommen till programmet. Tackar. Det händer grejer i USA och det ser ut att öppna upp lite i Sverige. Vad är din känsla och take på börsen just nu? Nej, men jag skulle säga att det är fortsatt ganska mycket fokus på oljepriset, marknadsräntor. Det generella risksentimentet, humöret på marknaden styrs väldigt mycket vad som händer i oljepriset och liksom förväntningar på ett eventuellt pristryck. Ja. Sen har marknadsräntorna har också spelat en roll, stigande marknadsräntor överlag. Jag har kanske tappat lite fart där. Men sen är det mycket också som hamnar i skuggan av AI-narrativet. Ja. Och om man kollar på marknadsviktade index som till exempel S&P 500 så fortsätter de sätta nya rekordnivåer tack vare större techbolag. Ja. Om vi tittar på värderingen på Stockholmsbörsen lite generellt sett. Vi hade med oss en graf där, om du kan förklara lite vad den betyder. Om man kollar på till exempel Stockholmsbörsen, här kollar på ett så kallat Schiller P som tar snittvinst de senaste 10 åren och så justerar för inflation. Stockholmsbörsen är ganska rimligt värderat, ungefär i linje med historiskt genomsnitt. Och det är ganska stor skillnad mot till exempel USA-börsen eller Sydkorea. Precis. Det är i sig kanske ingen nyhet att USA är liksom högt värderat. Men vi har ju lite olika börser kan man verkligen säga. Ett helt annat typ av bolag som är noterade i USA som har gått väldigt starkt. Och vi hade ju till exempel HP då igår som kom med rapport efter stängningen. Den var redan upp 20% innan rapporten kom och den upp 30% på en fantastisk rapport. Anthropiska börsnoteras och så här. Det är väldigt hett i USA. Det är extremt hett. Och vi ser fortsatt extremt stora investeringar. Vi såg bland annat Alphabet som ut och aviserade en stor investering. Just det. Hur ska man tänka där? Är de sent på liksom in i matchen? De har gjort en investering tidigare i liksom Alphabet och nu gör de ytterligare en. Men aktien var lite ner på det här. Ja, jag tror det intressanta här är kanske inte själva investeringen som de gör utan kanske då att Warren Buffett hoppa på tåget. En investerare som tidigare sagt att han inte investerar i det han inte känner till. Han har tidigare till exempel inte investerat då i IT-boomen på 90-talet. Nu hoppar han på det här racet. Ja. Så att kanske förstår en AI, eller så kanske han förstår någonting ännu viktigare. Och det är att de som bygger infrastrukturen, de kommer tjäna pengar oavsett vilka som vinner kapplöpningen. Frågan är ju hur mycket han är nu aktiv i de här investeringsbesluten. Eller om det är den nya gänget som får ta de här besluten och liksom vilken fingertoppskänsla de har. Det ska bli väldigt intressant att följa det. De har suttit på väldigt mycket cash och det har inte varit sådär jättebra egentligen. Jag tänkte att vi ska bara gå igenom ett par snabba nyheter inför öppning. Bara att Saab har fått en order på 1,2 miljarder för landbaserat luftvärn. Assa Abloy köper ett kanadensiskt bolag för 1 miljard. Det påverkar vinsten positivt direkt, säger bolaget. Svek har gjort ett förvärv i Finland. Sivers har kommit med nyheter och där har man då inlett något strategiskt samarbete med Global Foundries om optiska lösningar. Det här är ju väldigt svårt som vanligt att avgöra värdet på. Det finns inga siffror. Jag vet inte hur man ska värdera såna här typer av nyheter med liksom strategiska partnerships. Jag tänker vi ska bara nämna också Bitcoin. Har ju varit en ganska svag trend och är liksom nere på 71 000. Har du någon kommentar kring det? Nej, men Bitcoin har ju historiskt sett varit en så kallad riskproxy för det allmänna humöret på de finansiella marknaderna. Stiger Bitcoin så brukar det vara ett tecken på att det finns bra riskvilja där ute. Nu har ju Bitcoin kanske hamnat lite grann i skuggan av just AI. Så att lite svagare intresse. Får se om återhämtar sig lite starkare. Jag hörde någon snack om att Michael Saylor skulle ha börjat sälja lite. Men han tittar på siffrorna så var det extremt liten volym han hade varit ute och sålt. Och det var ingen förändring i strategin egentligen. Okej. Han borde ju tämligen vara ganska pressad kan man tycka. Ja.
Nej, ju längre bitcoin går ner desto mer pressad blir han ju såklart. Och han är den som sitter på mest bitcoin i hela världen. Vilket är ganska imponerande ändå. Nu öppnar börsen. Vi ska kolla lite om det är några av de här bolagen vi har pratat om innan som påverkas av de här nyheterna. Saab är upp 1,7%. Assa Abloy upp 1%. Sweco upp 1%. Gränges är upp än. Just det, både Gränges och Swedencare har kapitalmarknadsdagar idag. Ibland brukar det komma en del positiva saker. Vi får se om vi får nyheter kring Gränges. Brand och Swedencare är sånt där bolag som har haft det väldigt tufft på börsen. De är ner 80% på 5 år. Alla skulle ha husdjur under covid och nu är det inte samma visa riktigt. Det var lite en annan miljö där. Det var typ gratis pengar. De växte väldigt starkt under 2020-2021. Alla skulle ha husdjur. Tog på sig lite för mycket skuld. Räntorna steg. Ja. Vi kan se här att aktiemarknaden i stort öppnar upp en hel procent faktiskt i Sverige. Sivers är upp 11% på den här, vad ska vi säga, nyheten. Det är en väldigt volatil aktie och den har ju varit den mest omsatta aktien på börsen de senaste veckorna och är otroligt slagig. Jag vet inte, har du någon kommentar kring den här typen av bolag och de här rörelserna? Nej, men det är en ganska fascinerad rörelse vi har sett i Sivers. På 60 dagar så har de, om man jämför till exempel med, nu ska man inte jämföra bolagen, men om man jämför rörelsen i Fingerprint för drygt 10 år sedan, 2015. På 60 dagar så har Sivers tagit hela den resan. Så allting går ju betydligt mycket snabbare då, känns det som. Och speciellt när det kommer amerikaner som visar intresse. Ja. Jag ska notera också att Yubico är upp 6% och man har något samarbete även här då inom OpenAI. Så fort man nämner AI eller OpenAI eller annat så får man en positiv kursreaktion. Och här är det inte heller några konkreta siffror egentligen. Det är intressant det här med, nu har ju Sivers ändå kursutveckling skett på börsen. Men vi har ju väldigt många bolag som kommer sent till börsen nu tycker jag. Det menar Anthropic, SpaceX. De här resorna har ju liksom, Anthropic såg jag var upp 1500% på ett år. Och nu ska man in på börsen och nu ska liksom kapitalet in. Är du sugen på att investera liksom efter de här stora resorna? Finns det lika mycket resa kvar att göra på börsen? Det är klart att det är hög risk i just de här introduktionerna, men just nu så är ju det själva narrativet och bilden, den är väldigt stark i marknaden, så att jag tror att det kommer finnas ett stort intresse. Jag tänkte vi skulle gå in på just det här temat att köpa på toppen. Att köpa på all time high. Det här med börspsykologi och det här, ni försöker jobba med liksom mer strukturerat och mindre känslostyrt. Och i min hjärna så känns det jobbigt ibland att köpa när saker och ting står på toppen, men det kanske inte är en sån dum strategi. Fast du vet ju inte om de står på toppen. Nej. Det är lite grann, det är också som är poängen. Det känns såklart jobbigt att köpa någonting som redan har stigit. Ja. Kan du förklara lite vad vi ser där på att köpa på ATH slår slumpen? Precis, det här är då statistik, Stockholmsbörsen sedan 70-talet och det visar egentligen, vad får du för snittavkastning om du köper på en ny rekordnivå på börsen och sen håller du den positionen i 1 månad, 3 månader, 6 månader, 1 år och framåt. Jämfört med snittavkastning om du köper slumpmässigt. Och då är det nämligen så att du har fått bättre utveckling om du har köpt på en rekordnivå än om du köpt slumpmässigt. Upp till några års sikt. För på lite längre sikt då brukar marknaden mer jämviktspendla. För det är så här jag förstår att ni jobbar. Du har en strategi som du kallar för GRIP som innehåller ett gäng olika typer av strategier. Ni tittar på olika saker som påverkar marknaden och flöden. Kan du bara snabbt kommentera vad är de här 4 kategorierna som vi tittar på? GRIP, det är ett analysramverk som vi egentligen tagit fram för att undvika kortsiktigt brus och dras med i känslor. Inte då för att kanske förutsäga framtiden utan för att hantera risken. GRIP står för det är grundläge, riktning, influenser och psykologi. 4 olika pelare som styr mycket av det som händer ute. Och då är tanken att fånga längre trender och inte då dras mer kortsiktiga bruset. Bra. För det finns ju, om vi tittar på en annan graf så pratar vi om tillväxttrenden i USA och Europa har varit väldigt stark och är lite över liksom genomsnittet. Det är också en sån här indikator som ni tittar på. Precis, det här är då en indikator som ligger i en modell som mappar och beräknar marknadsregimer beroende på om inflationen och tillväxten då accelererar eller decelererar.
Och då kollar vi inte på om data är bra eller dåligt utan om det blir bättre eller om det blir sämre. Ja. Om man kollar på den här grafen så såg vi att de här bottnade då redan 2022. Framåtblickande tillväxtdata då vänder uppåt. Och sen har den varit stigande sedan dess. Men nu börjar vi se Europa att börja tappa lite kraft i den här rörelsen i framåtblickande tillväxtdata. Då. Börjar vända ner lite grann. Det är fortsatt över den långsiktiga trenden, vilket är positivt. Ja. Börjar vända ner lite grann i Europa, men ännu inte i USA. Ja. Vi har ju också, det är mycket som styr USA och det är mycket AI och sånt där, men det finns andra roliga trender ni tittar på. Bland annat såg jag till exempel att presidentcykeln brukar kunna spela roll om man tittar historiskt på vad som har skett i olika faser. Exakt. Presidentcykeln är en cykel på 4 olika år beroende på vart vi är någonstans i den här presidentcykeln. Och 2026 då är det då mellanval i USA. Och kollar man historiskt sedan ungefär 60-talet så har just mellanvalsåren varit det mest volatila under den cykeln. Och här ser vi då snittet, den vita linjen i den här grafen och så ser vi hur då S&P 500 har gått här. Det har gått ungefär som det här mönstret, men nu har det avvikit här senaste tiden och det är såklart AI som har eldat på då värdeviktade index S&P 500 då, som väger tyngre och tyngre i de vinnande bolagen och så minskar det i de som sämre bolagen i indexet. Så att S&P 500, man kan ju säga att det fungerar ungefär som en långsiktig momentumstrategi eftersom hela tiden ökar i de stora framgångsrika bolagen. Ja. Om du tittar på, vi fick ju en del PMI, vi fick statistik igår från USA och USA ser ut att trumma på ganska ordentligt. Känns det som att det är en trend som ser ut att fortsätta? Just nu så ser vi ingen hård data som säger någonting annat. Och sen är det klart att man kan använda prisdata som uppdateras dagligen för att försöka få en indikation om liksom, ren makrodata. Då. Ja. Men just nu så är vinsttillväxten i USA stark. Om man kollar på bolagens vinsttillväxt betydligt mycket starkare än till exempel Europa. Då. Ja. Inför året så skulle alla switcha från USA till Europa. Då var det Europa som skulle återta eller ta över taktpinnen då. Men nu senaste månaden har vi återigen sett då att det är USA som visar relativ styrka. Mm. Vad är det för indikatorer som du tittar på som du känner när de börjar vända, där du känner att okej, nu kommer det här sentimentet att vända? Vad är de viktigaste sakerna du tittar på där? Om man kollar makro så kollar vi framförallt på OECDs ledande indikatorer som ett komposit. Kollar på orderingång, har faktiskt också aktieindex i den indikatorn, men även kreditspreadar och annat för att kolla på just momentum i framåtblickande tillväxtdata. Men sen kollar vi också mycket på prisdata eftersom marknaden överlag brukar vara ganska bra på att prisa in framtiden. Och det är själva analysdelen. Sen när vi tar investeringsbeslut och ska då köpa eller sälja aktier eller ETFer, vi jobbar mycket med ETFer. Jättekul också att det är fler och fler aktörer som börjar lansera ETFer i svenska kronor. Jag såg bland annat att Levler har kommit med flertal olika ETFer. Ja, det är intressant. För jag menar, i Sverige vi har 30 noterade ETFer och i USA så är liksom 50% av handeln ETFer. Det känns lite som att vi är på efterkälken även där. Ja, absolut. Och så förlorar vi både i hockey och fotboll mot Sverige har det tufft. Jag tänkte bara säga kort bara. Sivers är nu upp 22% och Stockholmsbörsen är upp nästan 1,3. Så det är en väldigt positiv dag på börsen idag. Det kände man inte riktigt när vi gick hem igår från jobbet. Då var det ganska svagt. Men det är helt klart en positiv börsdag. Superkul. Och igår så studsade oljepriset uppåt lite grann också, vilket tyngde sentimentet under gårdagen. Nu har jag inte sett utvecklingen i oljan idag då, men ETFer. Ja. Om vi pratar om prisbaserade indikatorer för att se då hur ekonomin utvecklar sig. Jag tror att Stanley Druckenmiller sa den bästa ekonomen. Det är just insidan av marknaden. Och då kan man kolla vissa sektorer som är konjunkturkänsliga och se hur de då utvecklar sig. Mm. Ja, det är spännande och höra din liksom, strategi och titta på hur du handlar. Det handlar inte så mycket om enskilda case utan mycket bredare bild av börserna. Jag vill tacka för att ni har tittat idag. Jag vill tacka dig för att du var gäst här. Jag tipsar om att man ska titta på Börslunch. Där kommer det vara en del små case och en del små bolag. Vi är tillbaka som vanligt imorgon 8:55. Tack för att ni har kollat.
Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.